Landvägen går torr och hård förbi deras grind. In i boklövssalen trätar på systrar, ropar själsord och rycker varandra i håret. Själv börjar han springa ner och grusgången. Systrarna ropar efter honom att inte springa. Men han jagar en gul aftonfjäril som flyger och fladdrar utan ro. Barnet rusar skrattande efter. Men faller på alla fyra med fingrarna utspärrade och handflatorna tryckta mot vägen. Han ligger kvar på vägen och gråter. Fingrarna spända och darrar av smärta. Så vore alla hans första minne något som hade samband med det som gjorde ont. Han ville inte vi skulle läsa Nästan en blomma för tidigt. För det fanns ju sådana saker som han inte tyckte vi skulle veta då. Fick vi göra senare. 6 år gammal, ensam i världen och längst ner i samhällets hierarki. För ett barn som Harry återstod på den tiden bara en enda utväg. Att bli bortaktionerad. Så gick det under klubban till minstbjudande. Det vill säga den som ville ha den för minsta möjliga kommunala ersättning fick ta den. Gillesnäs, Altihult, Mjönäs. Harry blir ett vandrande sockenbarn mellan gårdarna i Jämshög. Ett övergivet barn som vandrar mellan kärlekslöshet, otrygghet och ibland även brutalitet. I Nästlena blomma beskriver han sin ensamma vandring mot sitt första utakorderingshem. Till Vilnäs. Det var nästan mil att gå. Kronskogen öppnade och stängde sina mörka klyftor av gran där han gick. Grönmossan trivdes på stenblocken och i gölens dämpade strandrand stod vitmossan nöjd med sitt solbelysta smaskliv. Martin gick och grät. Varför han grät glömde han sedan eftersom åren gingo. Men det låg sorg på granen och gölen teg väl utan spår av fåglar. Och så fanns det något i världen som aldrig skulle komma tillbaka. Språkförnyelse. Förmåga att hitta det nya ordet som sammanfattar så där en annan behöver så här mycket, så gör han det till ett ord. Hans författarskap är fullt av sånt. Han var så före sin tid. Jag brukar säga att det är därför det kallas författare, för man fattar före alla andra. Och var det någon som gjorde det, så var det Harry Martinsson. Och sen är ju Harry Martinsson en fantastisk språkkonstnär. Och så länge man njuter av att titta på vackra tavlor så njuter man väl också av att läsa vackra ord eller vackra ordkombinationer. Nu går solen knappast ner, bländar bara av sitt sken. Skymningsbord blir gryningstimme, varken tidig eller sen. Insjön håller kvällens ljus glidande på vattenspegeln eller vacklande på vågor. Som långt innan det har mörknat speglar morgonsolens vågor. Juninatt blir aldrig av, liknar mest en daggig dag. Slöjlikt lyfter sig dess skymning och bärs bort på ljusa hav. Den övergivna sexåringen, sockenbarnet, luffaren, sjömannen, vagabonden, rymlingen, diktaren, författaren och Nobelpristagaren. En känslig själ med mjuk röst, djärvt språk och ord som skrivit honom rakt in i den svenska litteraturhistorien som en av de största.